Hej allesammans, jag är tillbaka med del 2. Jag har gjort ett par grejer som ni kan se här. Och jag har mitt hus. Om ni tycker att jag ska visa allt jag gör så får ni skriva det. Så här. Kolla om det kommer in någon här. Det verkar det ej göra. Vad kan det bli då? Det är de, men jäklar, det var en zombie. Till zombie. Kom in då. Kom in då. Bam. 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 Kom in då. Hör. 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 Ja. Creeper är det bästa jag vet. Förutom när de gillar mig då. Men det brukar inte hända så ofta. Jag har inte sagt det händer aldrig. Finns det ingen mat här? Det skulle jag nämligen kunna behöva. Äntligen blir det dag. Eller att solen går upp, om man nu ska säga. Finns det någonting här? Verkar inte ens finnas så. Där var någonting, nej. Har en känsla av att jag kommer dö. Och det vill jag inte. Eller, ingen vill dö. Jag vill ej dö av hunger. Aj. Och jäklar vad det skadade. Just det, jag var några amor. Jag har haft självmord i mitt hus. Jag ska få en kista och lägga ner allting. Mat! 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 Tack gode gud. Du skänkte mig en kyckling. Fan förgiftad. Får det koka. Finns det någon varg här? Okej, det såg jag såklart. Det här är tråkiga. När man inte har ben då så finns det inga vargar. När man har ben då finns det inga. När man har inte ben då finns det. Det är det jobbiga. Det finns, men jag har inte hittat det. Det är skittråkigt. Så är det alltid för mig. Bam, ugn. Nej. Så nu är jag tillbaks. Boom. Så får ni grilla. 2 ben, men känns att något mer. Det känns som det. Skönt, en kyckling. Sådär ja. Kan jag fitta en varg? Kom igen. En varg. Varg. Kom fram.
Varg, kom fram. Wolf, I will have you. But you don't will. Jag skulle kunna behöva mer mat. Kunna få lite liv. Det var ingen direkt bra start på den här världen. Det här är inte bara, jag borde dö först innan jag fixar en hund. Fast då behöver jag ändå ben. Jag kan se någon nu bara. Ja, jag ska få en kista och lägga ner det. Bam, bam, bam. Lägger ner allting. Ja. Så, nu är jag tillbaks. Kan lägga ner allting. Så kör lite YOLO. Hoppar ner för berget eller någonting. Här skulle jag kunna hoppa ner. Eller? Kanske. Vad fan. Vad spanar jag? Ja. Jag vet vad jag är. Ja, jag vet vad jag är. Där finns det mat. Finns det någon varg här som jag kan se? Detta avsnittet blir typ leta efter varg. Kan det heta? Ja, leta efter varg. Hoppas den blir tam på 2 ben nu. Jag tänkte man kunde hitta tama vargar för första början. Så. Sådär ja. Okej, nu ska jag leta efter en varg här. Det är typ dagens uppdrag. Hitta en varg. Här är XP. Tack. Det var någonting. Någonting gott här uppe. Nej. Finns det någon här? Kan jag inte hitta någon? Hallå, får jag någon? Hallå. Jag vill ha en. Det verkar inte som man får en. Kom igen nu. Solen börjar gå ner och skit. Herregud. Hur långt gick jag ta lite efter en varg? Här? Ja, skitsvårt. Vi hörs i nästa avsnitt så.